How you doing? En gång i tiden var du... Stör aldrig mig när jag står och sjunger på toaletten. Hello. Fattar du? Jag har fått stressfläckar av all den här grejen. Vi spelar där. Men på stället vi ska spela på 10 april. Pipeline. 100 kronor. Sundsvall. Medina är på plats. DJ Quality står för musiken. Och Ali har precis muckat från kebabhaket. Jo, hör du. Kom nu, ser ut från Viskan. Ni som bor i Sundsvall vet vad fan det är, va? Sam har sagt allt som går att säga. Var där eller var inte där. Men vi är där. Hörs. Ali, han är alltid så jävla taggad och glad. Det är så när man är arab. Hej.